every corner. So, dunkaka, kaka, dunkaka, kaka. Let's do both hands. Do this. So just kick stays here. Yeah. Both hands play that figure. Three, four. Yes. Därför kan vara bra att liksom skruva upp de här mycket. Ibland så skruvar man ju bort något sånt som oj, nu i början så tappar man alltså kan man ju tappa bort sig liksom för att det var kanske lite mer lyck och träff. Mm. Men med tiden så då lär man sig.